Hej och välkomna till den här dagen. Vi kommer idag att prata om eh, säkerhet och eh, Wordpress. I den här föreläsningen så tänkte jag vi tar ett riktigt djupdyk i en av de viktigaste sakerna var det rör arbete med Wordpress, i alla fall om du frågar en gammal säkerhetsmänniska som mig. Och Det handlar ju naturligtvis om hur vi håller våran Wordpress installation säker helt enkelt. Eh, vi börjar den här föreläsningen med att ha en grund till eh, själva datasäkerhetskonceptet så vi kommer att börja med att prata mer generellt om datasäkerhet. Och eh, vad det lider så kommer vi att smyga in mer och mer från generell datasäkerhet in på webbsäkerhet och eh, sedan så avrundar vi mer eller mindre dagen med att eh, skruva webbsäkerheten mer åt Wordpress-hållet Ser det som en trestegsraket idag. Vi börjar med generella säkerhetskoncept helt enkelt. Och sen så går vi därifrån till saker att tänka som gäller specifikt för webben. Och sen slutligen en liten del av just webben som heter Wordpress. Så på det sättet så tänkte jag att vi tar och lägger upp det här idag. Vad det gäller säkerhet och Wordpress kanske i synnerhet så finns det ju en hel del saker att tänka på. Eh, om man till exempel eh, har lite otur kan det tyckas i alla fall så kommer man ju att råka ut för eh, kanske först och främst som man tydligt ser i alla fall kommentarspam. Om man inte har skyddat sin Wordpress-drivna sida på något sätt överhuvudtaget så kommer det snart att dyka upp så kallade kommentarspam. Och att de här varianterna av kommentarspam, att det fylls på med hundratusen kommentarer eh, per dag på någonting, det är inget ovanligt alls. Men som tur är så finns det en del enkla metoder vi kan använda oss av för att se till att andelen eh, exempelvis kommentarsspam minskar en hel del. Faktum är att Wordpress ibland får stå lite grann med hundhuvudet eftersom det finns de som säger att Wordpress inte är ett säkert system att använda sig av. Jag hävdar motsatsen. Det finns få produkter som faktiskt är så genomtänkta och så uppsäkrade som just Wordpress. Det är jättevanligt att Wordpress-sidor blir hackade så hur går, <går> hur går den här ekvationen igång kan man ju tänka sig. Jo, faktum är att eh, Wordpress i sig är ett väldigt säkert system. Eh, däremot om du inte uppdaterar din Wordpress då lever du med ett säkerhetshål. Varje gång det står att det finns en uppdatering till Wordpress så ska man trycka på den uppdateringen. Anledningen till att det kommer en uppdatering till Wordpress precis som alla andra datorprogram är att det finns någonstans en programmerare som sitter och tittar på koden han har skrivit eller hon har skrivit och säger... "Ups!" <går> så. Nästan varenda gång det kommer en uppdatering så kommer den här uppdateringen på grund av att den täpper till säkerhetshål. Om du inte uppdaterar programvaran eller i det här fallet Wordpress så kommer du att leva med det här säkerhetshålet. Så varje gång det har kommit en uppdatering installera den här uppdateringen. Om du låter en Wordpress-driven sida ligga och bara finnas utan att trycka på uppdatera knappen så kan man ju tänka sig som så att ja visst ja men jag rör inte den där sajten för den funkar liksom. Ja visst funkar den till synes i alla fall. Du kanske har ett säkerhetshål som kan ställa till med en hel del skada. Så se till att uppdatera Wordpress när det kommer en uppdatering. Det kommer väldigt sällan en uppdatering till Wordpress för att någon tänker sig wow vilken häftig feature. För det mesta när det kommer en uppdatering till Wordpress och precis som till alla andra program så kommer den här uppdateringen på grund av att det finns någon programmerare någonstans som just har tittat på sin kod och säger det här var inte bra. Så installera alltid uppdateringar. Wordpress är inget undantag. Men det var ju bara Wordpress det. Wordpress bygger ju på att vi använder oss av ett tema. Vi måste ha ett tema ihop med Wordpress annars finns det liksom inget som kan rendera ut sidan som vi vill visa upp. Så temat. Där har vi en jättestor säkerhetsgrej. Vad det gäller temat så uppdatera alltid teman också. Och inte minst den absolut största boven av dem alla är plugins. Plugins är av naturen livsfarliga. Jag brukar säga som så att om du inte på rak arm klockan tre på morgonen kan säga exakt vilka plugins som din sajt använder, då behövs det antagligen inte. Använd bara plugins som du verkligen behöver. De absolut flesta säkerhetsbristerna med en Wordpress-driven sajt kommer via ett plugin. Så som ni har märkt så har plugins möjligheten att kunna stöka till ganska bra i en Wordpress-installation. Och som vi vet så alla de här virus och sånt där som vi kan tänka oss använda oss av. De, om, om vi väl har fått in ett plugin så att pluginet ligger i WP Content-katalogen. Då har vi gett pluginet tillåtelse att göra precis vad pluginet än vill. Så av den anledningen se till att installera plugins från tillverkare som du faktiskt litar på. Och se till att uppdatera plugins så fort det kommer en uppdatering. Wordpress kan ställa till med en del men Wordpress är väldigt välkontrollerat. Plugins och teman, det är där de stora bristerna finns. Speciellt i i plugins. Det är plugins normalt sett som som brister brukar uppträda i. Så, se till att uppdatera så fort det finns en uppdatering tillgänglig oavsett om det gäller Wordpress, ett plugin eller ett tema. Så se till att uppdatera. Då har du klarat dig undan ganska bra. Den andra viktiga saken att göra på en WordPress-installation är att se till att de lösenord som du använder dig av är bra. Nu finns det som tur är en generator i Wordpress som genererar bra lösenord. Det är att ni vet de här som föreslås när man installerar Wordpress eller lägger till en användare i Wordpress. De där lösenordena är faktiskt ganska så bra så sämre lösenord än de där ska man inte använda sig av. Vi kommer att prata idag generellt om datasäkerhetskonceptet. Lite grann om webbkonceptet och lite mer specifikt om säkerhetsdetaljer som rör Wordpress. Så det här blir en spännande dag. Jag tycker datasäkerhet är jättespännande. Jag har jobbat med datasäkerhet i många herrans år. Och Jag tycker hela konceptet med datasäkerhet är jättekul och jätteintressant. Och Jag hoppas att jag kan få med Mm, kanske dig på tåget också. Kanske kan det bli som så att du också tycker att datasäkerhet är ett riktigt spännande område före dagen är slut. Så, vad väntar vi på? Dags att tuta igång. Nu kör vi!